Jakten på annan rikedom i Västmanland skedde långt ner under jorden i Sala silvergruva. Där finns en av världens fem största silverfyndigheter. Gruvan startades på allvar i början på 1500-talet. Den finansierade många av krigen under stormaktstiden, där Sverige slogs ute i Europa. ...1908 slutar man bryta silvermalm i Sala silvergruva, men gruvan står inte tom. Idag är det turister istället för gruvarbetare. De djupaste schakten är närmare 300 meter djupa och gångarna sträcker sig över 20 kilometer. Ja, när man kommer ner här på någon av nivåerna som man kan gå, så måste man knacka tre gånger i bergväggen. Och det är helt enkelt för att förvarna våran gruvfru om att vi träder in i hennes berg. Och är man inte rädd för gruvfrun kan man till och med sova över nere i gruvan i sviten. Det finns flera häftiga hotell här i Västmanland, bland annat Hotell Hackspett som ligger mitt i Västerås centrum. Men mest känt är nog Utter Inn. I huset på flotten finns det ett sovrum under Mälarens vatten. Har man tur får man somna med gösar som sällskap i Västerås hamn. Utsikten härifrån visar att Västerås är en blivande storstad. Det är Sveriges femte största stad och den växer med 1000 personer varje år. Här finns gamla träkvarter blandat med nya dyra hus vid Mälaren.